Har ni tänkt åka tåg i påsk? Stort lycka till, det verkar behövas. Det är snart påsk, en av landets största trafikhelger. Och en av de största frågorna just nu är väl när det blir möjligt att köpa tågbiljetter inför påskresan. Den största frågan för mig personligen är världssvälten, men det är olika. Men vanligtvis släpper SJ tågbiljetterna för påsktågen i december. Men nu är det så att de sista biljetterna för påsken släpptes faktiskt först idag. Sen är det ett konstigt uttryck, inte det? Släpper biljetterna, så ska det väl inte funka. Så tågresor är ju en väldigt viktig samhällsfunktion. Det ska inte vara som en Håkan Hellström-spelning. Det är som att Karolinska skulle säga, nu släpper vi cancervårdsplatserna till sommaren. Först i kvarn. Folk blir som vanligt rasande på SJ, men app. Ta all den ilska ni känner, gör en liten spårändring. För en gång skulle SJ utan skuld, biljettkaoset är nämligen orsakat av det här gänget. Trafikverket utlyser en så kallad särskild händelse för att kraftsamla kring den kommande tågplanen. Anledningen är att Trafikverket har gett sena besked när det gäller banarbeten som påverkar tågtrafiken, det skriver branschtidningen Järnvägar.nu. Åh, min favorittidning. Men en särskild händelse alltså. Tydligen har då Trafikverket som schemalägger alla tågavgångar i Sverige blivit otroligt långsamma det senaste året. Så det är dit ni ska rikta ilskan ni känner. Och det är också de som underhåller alla spår och ligger bakom alla signalfel och växelfel. Och de är faktiskt delvis självkritiska. Som det ser ut i Sverige så beror till stor del alla störningar på en tredjedel för saker som har hänt. En tredjedel utav beror på järnvägsföretagen och en tredjedel beror på oss från Trafikverket. Ja, det är bra att ni tar på er en tredjedel skuld och så skyller ni en tredjedel på järnvägsföretagen. Men vad var den där första tredjedelen nu igen? En tredjedel för saker som har hänt. Saker som har hänt, ja. En tredjedel av problemen som har hänt beror på saker som har hänt. Ja, den där killen, det är alltså Bengt Olsson, väldigt otydlig kommunikatör på Trafikverket. Som förr hette Banverket. Och Banverket, det väcker minnen. Hur var det deras gamla reklamfilm såg ut nu igen? Det är fortfarande så här många år efteråt väldigt oklart vad budskapet var. Nej, det är inte vårt fel alltså att tågen alltid är sena. Det är alla de här döva kärleksparen i 50-årsåldern som skuttar runt. Jag vet inte om ni sett dem. Det är säsong för dem nu, det är omöjligt. Men tillbaka till biljettkaoset. Trafikverket ska informera tågbolagen om schemat för alla tågavgångar minst 18 veckor i förväg. Men förra året låg de så efter att de informerade om sånt bara en eller två veckor i förväg. Hur kan det komma sig att de fortfarande är så dåliga? Ja, Bengt, varför är inte planeringen klar? Nej, därför är vi helt enkelt inte hunnit igenom det. Bengt Olsson här, han är inte bara oerhört snygg. Han utsågs faktiskt även till den mest omtalade kommunikatören i Sverige under våren 2022. Bara i det här programmet, nu ikväll, har hans namn förekommit 5 gånger. Och enligt Bengt själv, nu blir det 6 gånger, så är publiciteten en effekt av en medveten PR-strategi. En tvivelaktig strategi, tycker jag. Som bara verkar kasta strålkastarljuset på Bengt 7 gånger. Och Trafikverket har ju massor av kommunikatörer som också säkert vill synas. Jag tänker på Basie, Emanuel, Josefin, Felicia, Katarina, Li, Per, Sara, Peter och Denny. Denny, vad är det för jävla namn? Men de borde också få sin tid i rutan. Och skulle du vilja jobba med det här härliga gänget så rekommenderar jag att ni svarar på den här platsannonsen från veckan där de söker efter en trafikplanerare. På riktigt, så här står det. Som trafikplanerare ansvarar du för att planera och konstruera tidtabeller. Förlåt, har ni inte haft någon sån förut? Det förklarar ju. Jag skulle börjat med det, tänker jag. Jag skulle... Jag ska nämna, sista ansökningsdagen var igår, men sök ändå, för något säger mig att de ligger ganska långt efter.